håller kvar applåden för Linnea. Och nu så är du tillbaka, men nu så tar vi det lite lugnare och avslutar på ett fint sätt. Hur? Precis, det blir arenaavslutning med The Winner Takes It All. Mm, fram med tändare. Fram med tändare. Eller åtminstone mobiltelefonen så vi inte bränner upp arenan. Ladda nu, du ska hela vägen ut. Du får samla tankarna, Linnea, på vägen ut. In i djupet av den här hallen. The Winner Takes It All. I don't wanna talk about the things we've gone through, as though it's hurting me. Now it's history. And I played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more ace to play. Takes it all, the loser standing small beside the victory. Is that our destiny? 'Cause I was in your arms, thinking I belonged there. I figured it made sense, building me a fence, building me a home, thinking I'd be strong there. But I was a fool, playing by the rules. The winner takes it all. The winner takes it all. The winner takes it all. Tack så mycket, Linnea, och tusen tack, juryn. Vilket jobb ni gjorde i våras. En stor applåd för det. Återigen, Linnea, så lyckas du tolka en låt till det och göra den till din egen. Och det är inte en lätt match med en ABBA-låt. Det är farligt vatten. Och du är verkligen en ovanlig blomma bland alla vanliga blommor. Och jag är så glad att vi plockade upp dig. Det är jag med. Ja, den här låten betyder mycket för mig. Jag tycker väldigt mycket om den. Det är en av mina favoritlåtar. Och jag ska inte förstöra kvällen och säga att du inte sjöng den bra, för det gjorde du. Världens bästa popmusik. Jag tyckte du sjöng den bra. Förlåt. Ja. Jag skulle säga att världens bästa popmusik kommer inte från England eller USA. Det kommer från Sverige och ABBA. Och du pekade ut nya höjdpunkter i enkelheten i den här låten med din närvaro och fantastiska stämma. Man ska sluta när man har som roligast. Håll i applåden. Varsågod och ställ och ta emot jublet från folket. Linnea!